Ela Olin Kotelinski är en av Sveriges absolut vassaste racingförare. Nu är hon på väg mot en elektrisk framtid och förhoppningsvis en världsmästartitel. Vi stämde träff med henne bara dagarna för årets tyngsta race på Gelleråsen. Du kommer ju från en familj där racing verkar vara nästa steg efter nappflaskan mer eller mindre. Har du känt någon press hemifrån att du var tvungen att ge dig in i det här? Nej, det är det som är väldigt skönt. För jag var ju verkligen så super ointresserad. Så att jag höll på med gymnastik och dans och alltihopa det där. Och så, jag sa till mig så här, jag ska aldrig börja med go-kart. Och här sitter man. Så att ett tag när jag var 19, då var jag ganska nära på att sluta. Så stod det mellan dans och racing. Men så blev det racing. Och då, mitt första år, då körde jag en serie i Tyskland. Om inte jag minns fel så var det runt 165 förare som ansökte. Och hur många var det som varit antagen? 20. Ja, och du var en av dem? Ja. Bara en sån sak är ju rätt meriterande. Ja, det var en jättestor serie och jättemånga. Det var mångas insteg till internationell racing. Så det var ganska ovanligt att man som mig då inte hade kört någon typ av racing alls innan. That was so amazing. I mean, I never thought I would win. I was hoping, like I said before, for top 5 and then I won. That is just, I don't think I've catched it yet in my mind. I'm still like, what did this happen? Jag menar, det är det som jag tycker är coolt med den här sporten, att det är ju en av verkligen få sporter där tjejer och killar kan tävla mot varandra på lika villkor. Men jag skulle säga att man kommer dit att man inte ses som en kvinnlig förare, men det tar tid och man måste alltså faktiskt prestera och hävda sig för att komma dit. Har du några mål för din racing? Ja, alltså jag vill ju köra VM. Och det är klart att bli världsmästare är ju absolut en dröm. Sen tror jag mycket på e-bils racing, på det som framtiden, och kunna utveckla bilar och bilfabrikanter, utveckla bilarna mot varann på sådana arenor. Så någon typ av VM och e-bils racing, det skulle vara... Det här är målet alltså, vinna VM e-bils racing. Ja. Förebilder för dig själv då, har du några liksom... historiskt sett. Jag fick höra att det är viktigt att ha en förebild som man känner att man kan relatera till. Vem har sagt det? Min mamma. Pekar hon på sig själv då också? Exakt. Ja. Men sen också Annika Sörenstam. Och även Anja Persson, för jag lyssnar på Annika Sörenstams sommarprat och sen så Anja också riktigt så här vinnarskalle. Jag tänker, nu sitter vi här och tar det lugnt på en frisörsalong, men i fjol vann du kanonloppet och nu är det dags igen. Hur känns det då? Jag vet ju att jag kan. Jag vet att jag har farten i mig och jag försöker fokusera att åka dit, göra mitt bästa och så ser vi vad det räcker till just den här helgen. Ja, men stort tack för att du tog dig tid i alla fall och lycka till i helgen. Tack. Klipp, klipp.